välkomna till den här genomgången om vad som är grejer med riksdag och regering. I ett land som Sverige så måste vi bestämma om massa olika saker. Vi måste bestämma om vägar, om sjukvård, om lagar, om utbildning och en rad andra saker. Till vår hjälp för att det ska fungera demokratiskt så har vi i Sverige valt att ha demokrati på tre olika nivåer. Vi har alltså delat in det i riksdag, landsting och kommun. Och den här genomgången kommer handla om riksdagen, det vill säga demokratin på nationell, på statlig nivå. Vilka är då riksdagen? Jo, riksdagen, det är de politiker, de 349 politiker som av svenska folket röstas fram till att företräda folket. De är 349 stycken och kommer från olika partier och har därför olika idéer om hur Sverige ska fungera. De har olika idéer om hur höga skatterna ska vara, hur sjukvården ska fungera, vem som ska betala för vägar och liknande. Men alla de här 349 sitter i riksdagen i Stockholm och är framröstade av svenska folket. Vad är det då riksdagen sysslar med? Vad är det riksdagen gör? Det viktigaste uppdraget som riksdagen har, det är att bestämma vilka lagar vi ska ha i Sverige. Det är bara riksdagen som får bestämma om nya lagar eller att ändra lagar. En kommun skulle aldrig kunna få bestämma om egna lagar som bara gäller för kommunen. Regeringen kan heller inte bestämma om vilka lagar, utan det är bara riksdagen som bestämmer vilka lagar vi ska ha. Det är också riksdagen som bestämmer om hur statens budget ska fördelas, hur höga skatterna för staten ska vara och hur höga utgifterna för staten ska vara. Och riksdagen kontrollerar också regeringen. Alltså riksdagen som kontrollerar att regeringen gör som den ska. Riksdagen kan också avsätta regeringen om regeringen inte gör det de ska. Regeringen kan aldrig tvärtom avsätta riksdagen. Utan riksdagen har den yttersta makten i Sverige, kan man säga. Sveriges riksdag består ju av partier. Det är 349 riksdagsledamöter från 8 olika partier. Det är från vänster till höger på den här listan. Och egentligen skulle man då säga att högerpartierna är till vänster. Men från vänster till höger är Moderaterna, Centerpartiet, Folkpartiet, Kristdemokraterna, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Sverigedemokraterna. Sen har vi en liten stapel med övriga partier som har fått 1,43%. Men de övriga partierna har inte fått tillräckligt med röster för att komma in i riksdagen. För i Sveriges riksdag har vi en gräns. Ett parti måste få minst 4% för att få vara med och slåss om platserna i Sveriges riksdag. Får du under 4% så räknas inte dina röster. Får du över 4% så fördelas rösterna i proportion till hur stort ditt parti är. Så det största partiet, Socialdemokraterna, har alltså flest platser i riksdagen. Moderaterna har näst flest platser och sen i fallande ordning. Men det är alltså de här partierna som sitter i Sveriges riksdag. Regeringen då. Vilka är regeringen? Jo, regeringen, det är de ministrar vi har i Sverige. Regeringen leds av statsministern som än så länge är Fredrik Reinfeldt, där han är i mitten på bilden här. Sen består regeringen av till exempel finansminister, justitieminister, skolminister, näringsminister, jordbruksminister och så vidare. Det är alltså ministrarna i Sverige som är regeringen. Vad är det då regeringen gör? Regeringen gör ju inte samma sak som riksdagen, utan det är regeringen som lägger förslag till nya lagar. Och det är också de som genomför lagarna. Det vill säga att regeringen lägger förslag till lagar, riksdagen röstar om lagarna och sen går de tillbaka till regeringen som genomför och ser till att lagarna verkställs. Sen sköter också regeringen utrikespolitiken och försvaret. Vilka bildar då regering? Hur går det till när en regering bildas? Eftersom en regering utses av riksdagen så är det ju riksdagen som någonstans bestämmer vilka som ska ingå i regeringen. Och som jag sa tidigare så har Sverige idag 2013 8 partier i riksdagen. Och 4 av de här partierna har sedan 2006 gått samman och sagt att om vi blir det största blocket, om vi får flest röster tillsammans, så ska vi bilda regering. Och sedan 2006 är det alltså Moderaterna, Folkpartiet, Centerpartiet och Kristdemokraterna som är det största blocket i Sverige. Det är alltså de 4 partierna som ingår i regeringen.
De ministrar som ingår i regeringen är alltså antingen från Moderaterna, från Folkpartiet, från Centerpartiet eller från Kristdemokraterna. Miljöpartiet, Sossarna, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna har alltså inga ministrar, även om de sitter i riksdagen. Sen kan man prata om att en regering kan vara i majoritet eller i minoritet. För en riksdag, eller våran riksdag, Sveriges riksdag, består av 349 ledamöter. För att du ska ha en majoritetsregering så ska du alltså ha fler än hälften av platserna i riksdagen. Och som ni ser på den här bilden så har inte de fyra partier som idag bildar regering egen majoritet. Där har vi Moderaterna, de har 107 platser. Sen har vi Kristdemokraterna som har 19 platser. Folkpartiet som har 24 platser och Centerpartiet som har 23 platser. Sen hade de behövt ytterligare några eller någon plats för att få egen majoritet. Men den regering vi har idag måste alltså lita på att något annat parti eller någon annan riksdagsledamot från något annat parti röstar som de gör eller lägger ner sina röster för att de ska få igenom sina förslag till riksdagen. Alltså, för att få vara i majoritet så måste regeringen ha 175 eller fler platser. 175 är alltså hälften av 349. Då är det en majoritetsregering. Har regeringen färre platser i riksdagen, alltså stöd av färre platser i riksdagen, så är det en minoritetsregering. Och det här har ju betydelse då för hur lätt det är att styra landet för regeringen. För är det så att de är i majoritet, då får de ju så gott som alltid igenom sina förslag. Är man i minoritet, som den nuvarande regeringen är, så är det svårare att få igenom sina förslag. Och kan till och med vara så i vissa fall att riksdagen röstar på ett sätt som inte regeringen vill. Vi ska ta ett konkret exempel på hur det kan gå till när man då bestämmer en ny lag i Sverige. Till exempel den nya skollagen som började gälla från 2011. Då är det regeringen och riksdagen som är inblandade i det här när man stiftar en ny lag. Och det börjar med att regeringen lämnar ett förslag. Det kallas en proposition. Det är ett väl genomtänkt och ett välskrivet och ett ganska stort dokument med förslag. Så här vill vi att den nya lagen ska se ut. Den skickar man sen till riksdagen. Riksdagen börjar med att behandla frågan i något som kallas för ett utskott. Det finns ett utskott för varje politikområde i princip. Och i det här fallet så skulle det vara utbildningsutskottet som behandlade frågan. Det är då utbildningspolitiker från de olika partierna som sitter och pratar sig samman och sen lämnar något som kallas för ett betänkande. Det vill säga, så här tycker vi att riksdagen ska rösta i den här frågan. Och sen blir det en debatt i riksdagen, i det som kallas för kammaren. Det är den här stora salen där alla riksdagsledamöter sitter och de går fram till talarstolen och pratar. Och sen röstar alla 349 ledamöter. Och är det så att riksdagen röstar för regeringens förslag, då skickas det sen tillbaka till regeringen som genomför förslaget och ser till att det här blir en lag och att det genomförs i praktiken. Och då har man hjälp av myndigheterna. Och slutligen, vad är då myndigheter? Jo, eftersom ministerna såklart inte kan göra allting själv. Utbildningsministern kan ju inte åka runt till alla skolor, till alla utbildningsanstalter och där själv se till att allt i skollagen genomförs. Utbildningsministern kan inte själv sitta och skriva alla läroplaner och så vidare. Så till sin hjälp har de olika ministerna och regeringen ett antal olika myndigheter. Till exempel så är Försäkringskassan en sån myndighet. Regeringen och riksdagen bestämmer hur höga sjukpenningsnivåerna ska vara till exempel och vilka som ska ha rätt till sjukpenningen. Det är riksdagen och regeringen som bestämmer om det. Sen är det Försäkringskassan som tar beslut i varje enskilt ärende. Regeringen fattar inte, om du till exempel ska vara sjukskriven och skickar in ett papper till Försäkringskassan, så har regeringen ingenting med det att göra. Det är Försäkringskassan och Försäkringskassans handläggare som beslutar i varje enskilt ärende. Men de beslutar utifrån de regler som regeringen och riksdagen har bestämt. På samma sätt är det med Skatteverket. Riksdagen bestämmer hur hög skatten ska vara, på till exempel hur hög momsen ska vara. Och det är också de som ser till att som får in deklarationerna där du deklarerar hur höga inkomster och vilka avdrag du vill göra och liknande.
Det är riksdag och regering som har bestämt vilka regler som ska gälla, men det är Skatteverket som då är myndigheten som sköter det rent praktiska. Och slutligen, Skolverket är en tredje myndighet som ser till att de skollagar som vi har blir använda i praktiken genom till exempel skriva tolkningar av skollagen och liknande. Det är tre exempel på myndigheter. Det finns betydligt fler myndigheter, men det är tre konkreta exempel på myndigheter som de finns till för att verkställa och se till att regeringens beslut, eller de beslut som riksdagen fattar genomförs av regeringen.